Det här är en av 10 filmer som vänder sig till dig som funderar på att starta företag. De flesta som ska starta företag, de undrar förstås, var finns det hjälp? Så jag tänker att jag ska gå igenom en del av de möjligheter som finns för dig som företagare. Vi börjar med det som kanske är allra viktigast, nämligen finansiering. Var finns det pengar? Om man behöver ha ett startkapital eller man behöver hjälp att se till att komma igång med någonting. Det vanligaste är, man brukar tala om de 3 F:n, Fools, Friends and Families. Eller familj och vänner på svenska då, och idioter. Det vill säga de som faktiskt vill dig väl och där det kanske inte heller gör så mycket om det går i pipsvängen. De vill dig så himla väl. Och det ska man också tänka på om man lånar pengar av sin familj eller av sina föräldrar eller syskon, att om det går i pipsvängen så att man ser till att låna av personer i sin närhet som faktiskt har råd att förlora de där pengarna, så att man inte sätter gamla mormor på bar backe. Men familj och vänner eller sitt egna sparkapital, det är förstås det första som de flesta företagare börjar med när man ska dra igång någonting. I synnerhet om man inte har något track record och någon erfarenhet av att dra igång. För det behövs oftast lite kapital i att komma igång. Du kanske behöver göra något inköp, du kanske behöver bygga en hemsida etc. Och då kan det behövas lite kapital för att komma igång. Så familj och vänner, det är väl det allra vanligaste. Sen har vi då banken som många kanske tänker på. Och banker brukar vara väldigt restriktiva när man startar företag från ingenstans, utan de vill oftast att man börjar med familj och vänner. Men är det så att du ska investera i till exempel en fastighet eller en maskin eller någonting, då finns det ofta ett värde i det du ska köpa, och då kan en bank absolut vara en möjlig väg framåt. Som ett komplement till bank finns också Almi. Det är en statlig aktör som agerar ofta tillsammans med en bank. Almi tar lite högre risk, vilket kan vara bra när du är ny som företagare. De har också ett uppdrag ifrån staten att våga ta lite risk på sånt som kanske en bank skulle klia sig i huvudet och undra, håller det här? Så Almi är en väg framåt, och sen finns det också andra aktörer, till exempel Vinnova eller Post- och telestyrelsen, som kan ha lite olika typer av checkar eller specialnischade pengar som man kan ha som startup att titta på. Så håll gärna utkiken på nätet om det finns i de här olika typer av statliga aktörer. Nyföretagarcentrum, Drivhuset, Vinnova, Almi. Den där typen av aktörer, där kan man ofta nosa upp om det finns lite pengar man kan söka när man ska dra igång. Men även också sen när man har varit företagare ett tag kan man söka de här pengarna. Ett ganska nytt modernt sätt att hitta pengar, det är crowdfunding. Jag har till exempel en kompis, hon har själv diabetes och hon ville ha pengar för att utveckla en produkt till de som har diabetes. Och då gick hon ut med crowdfunding till andra personer som också hade diabetes och sa, den här produkten tänker jag utveckla. Jag behöver ett startkapital. Är ni beredda att gå in med pengar? Och vips så hade hon sitt startkapital tack vare att det fanns potentiella kunder och intressenter som verkligen ville ha den här produkten. Så crowdfunding, och det finns också verktyg på nätet för just crowdfunding. Så det är ett ganska nytt sätt att finansiera sig själv i en startfas. Det sista jag har skrivit här är affärsänglar eller riskkapital. Det har ju varit väldigt populärt att prata om riskkapital, och ni har säkert sett de här draknästet och så på SVT. Affärsänglar, de tar oftast en andel av ditt bolag. Och är det så att du har väldigt hög ambition med ditt företagande, då kan det ju faktiskt vara väldigt dyra pengar om du tar in någon som blir delägare som köper 10% av ditt företag eller 20% av ditt företag till en då kanske stor summa, men på det stora hela så kanske det är bara en struntsumma. Så det man ska tänka på när man tar in andra ägare i sitt bolag, det är ju också att man släpper ifrån sig en del av makten i sitt företag, och man får också in, och då måste man
är min starkaste rekommendation att ni skriver tydliga riktlinjer kring hur ska det här ägandeförhållandet, vad händer om man ska dela på sig eller inte överens. Så det är ganska komplicerade pengar och det är precis därför som många företagare ofta börjar med just familj och vänner. Pengar och finansiering, det är oftast en viktig fråga. Det behöver man ofta hjälp med när man ska dra igång ett företag och det är ofta det kanske som är lite läskigt också. Det man inte tänker på som många företagare, det är att man kan komma ganska långt med tjänster och gentjänster. Och det är någonting jag varmt brukar rekommendera till de som ska starta företag. Att säga så här att du kanske har en kompis eller en annan företagare som bygger hemsidor. Och då du säger så här, kan du bygga min hemsida gratis nu så skickar du en faktura till mig om ett år när jag har fått igång mina intäktsflöden. Att man faktiskt jobbar med tjänster och gentjänster. Och många andra företagare vet precis hur svårt det är att komma igång med sitt företagande. Så genom att bjussa på någonting som kanske går ganska lätt på kort sikt så kanske du får din allra största kund på lång sikt. Så att man kan också försöka att, så att säga, undvika att betala tjänster till andra småföretagare i början bara för att få igång, så att säga, intäkterna först och så får kostnaderna komma när intäkterna har börjat trilla in. Som sagt, andra företagare, det är den bästa hjälpen du kan få. Där kan du få tips på hur gör man bokföring, vilket bokföringsprogram använder du, hur har du finansierat, kan vi jobba med tjänster och gentjänster, har du någon kund som du säljer det här till som kanske också behöver det här. Att nätverka med andra företagare, det är otroligt värdefullt. Du kommer få så mycket tips och idéer på saker som du inte kanske ens visste att du skulle fråga om. Så det är viktigt att du nätverkar med andra företagare. Gå på frukostevenemang, gå på luncher, kanske kan du sitta i ett coworking space. Vad kan du göra för att hitta andra företagare? Gärna, kanske konkurrenter, kan ni samarbeta. Konkurrenter brukar jag säga, det är det bästa som finns. För där kan man få massor med tips och inspiration. Men det kan också finnas företagare som kanske kompletterar dig. Som jobbar kanske mot samma kundgrupper men som erbjuder helt andra saker än vad du erbjuder. Och då kan ni, det brukar kalla co-branda, att ni kan gå hand i hand till och med i kundmöten och så. Så ditt nätverk som företagare, det är otroligt värdefullt. Och här finns förmodligen den hjälp du behöver i ditt nätverk. Men det du behöver göra som företagare, det är också att utvidga ditt nätverk och fundera på var finns personerna som kan hjälpa mig. Det kanske finns Facebookgrupper där du kan få tips och idéer från din bransch kanske eller på något sätt andra som ska starta företag. Vad tänker de på? Det finns jättemycket grupper på Facebook. Det kan finnas coworking space eller företagshotell där du kan sitta. En del kommuner erbjuder gratis företagshotell i början eller att det kan finnas drivhuset vet jag också har för startup så att man kan få sitta i kontorslandskap eller kontorshotell väldigt billigt innan man har kommit igång med sitt företagande. Då får du träffa andra företagare som kanske också brottas med samma problem eller som har hittat lösningen på ditt problem. Jättebra! Det finns medlemsorganisationer. Företagarna är en medlemsorganisation. Och du kan gå in på deras hemsida, företagarna.se. Där finns det massor med tips och tricks. Och att bli medlem där är inte särskilt dyrt. Men det finns försäkringar, det finns lite rabatter på olika produkter och tjänster. Men du kan också få väldigt mycket lathundar och nyhetstips. Så att blir det förändringar kring momsregler eller när det är dags för dig att deklarera, ja då hittar du information och tips på Företagarna. Lokalt, där du bor, i den orten du befinner dig, finns det säkert också lokala varianter. Jag vet till exempel, jag skrev här på min lilla lathund där bakom ryggen, att Rotary kan vara ett sånt här. De har ofta lunchträffar. Det är ofta företagare som är med i Rotary och de träffas en gång i veckan och äter lunch. Det kan finnas marknadsföringsföreningar. Det kan finnas lokala initiativ för företagare och så. Så ta reda på var finns företagarna
i din kommun eller på den orten du bor och hur kan du komma in i det sammanhanget? För jag lovar dig, där kommer du hitta kunder, där kommer du hitta samarbetspartners och där kommer du få massor med tips på hur du ska ta ditt företag framåt. Oavsett om det gäller vilket bokföringsprogram ska jag använda eller hur kan jag finansiera den här investeringen eller hur kommer jag in till den här kunden? Jag skulle så jättegärna vilja ha det här företaget som min kund. Den typen av svar kommer att finnas i ditt nätverk. Men det är viktigt att du kartlägger ditt nätverk och faktiskt identifierar vem eller vilka är det i ditt nätverk som har rätt kompetens. Idag eller kanske också imorgon. Lycka till!